Farbror. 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 Dryck. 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 Hål. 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 Tryck. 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 Steka. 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 Äta. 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 Socker. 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 Kniv. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Baka. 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 Farbror. Farbror. Dryck. Dryck. Hål. Hål. Dryck. Dryck. Steka. Steka. Äta. Äta. Socker. Socker. Kniv. Kniv. Tycka om. Tycka om. Baka. Baka. Fylla. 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 Räkna. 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 Steg. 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 Ris. Ris. Ris.
Ris. Penna. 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 Fånga. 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 Väder. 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 Stol. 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 Små. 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 Närvarande. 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 Fylla. Fylla. Räkna. Räkna. Steg. Steg. Ris. Ris. Penna. Penna. Fånga. Fånga. Väder. Väder. Stol. Stol. Små. Små. Närvarande. Närvarande. Ha. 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 Kör. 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 Skära. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Lögn. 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 Blåsa. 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 Får. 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 Simma. Simma.
Simma. Simma. Torr. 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 Skratt. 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 Ha. Ha. Kör. Kör. Skära. Skära. Tvärs över. Tvärs över. Lögn. Lögn. Blåsa. Blåsa. Får. Får. Simma. Simma. Torr. Torr. Skratt. Skratt. Mygga. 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 Stå. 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 Måltid. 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 Tand. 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 Göra. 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 Elefant. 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 Fläsk. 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 Kust. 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 Mynt. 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 Låg. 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 Mygga. Mygga. Stå. Stå. Måltid.
Måltid. Tand. Tand. Göra. Göra. Elefant. Elefant. Fläsk. Fläsk. Kust. Kust. Mynt. Mynt. Låg. Låg. Behöver. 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 Bok. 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 Mage. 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 Mor. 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 Flytta. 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 Stövlar. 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 Falla. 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 Hacka. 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 Bära. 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 Lim. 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 Behöver. Behöver. Bok. Bok. Mage. Mage. Mor. Mor. Flytta. Flytta. Stövlar. Stövlar. Falla. Falla. Hacka. Hacka. Bära. Bära. Lim. Lim.
besök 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 resten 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 leende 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 dröm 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 ägg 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 stark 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 skriva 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 fotboll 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 byxor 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 lärare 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 besök besök resten resten leende leende dröm dröm ägg ägg stark stark skriva skriva fotboll fotboll byxor byxor lärare lärare prata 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 rök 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 vilja vilja vilja
Vilja. Äta. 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 Kort. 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 Peppar. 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 Ge. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Förmögenhet. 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 Prata. Prata. Kock. Kock. Rök. Rök. Vilja. Vilja. Äta. Äta. Kort. Kort. Peppar. Peppar. Ge. Ge. Koka upp. Koka upp. Förmögenhet. Förmögenhet. Ner. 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 Växa. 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 Kläder. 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 Blod. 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 Dotter. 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 Runt. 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 Sjuk. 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 Blåsigt. Blåsigt.
Blåsigt. Blåsigt. Dörr. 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 Träffa. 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 Ner. Ner. Växa. Växa. Kläder. Kläder. Blod. Blod. Dotter. Dotter. Runt. Runt. Sjuk. Sjuk. Blåsigt. Blåsigt. Dörr. Dörr. Träffa. Träffa. Läsa. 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 Promenad. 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 Kök. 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 Höger. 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 Skog. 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 Dyr. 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 Fjäril. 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 Armbåge. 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 Seger. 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 Frukost. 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 Läsa. Läsa. Promenad. Promenad. Kök.
Kök. Höger. Höger. Skog. Skog. Dyr. Dyr. Fjäril. Fjäril. Armbåge. Armbåge. Seger. Seger. Frukost. Frukost. Middag. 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 Knä. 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 Sova. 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 Mjölk. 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 Sväng. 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 Smutsig. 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 Hjälte. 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 Potatis. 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 Strumpor. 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 Bro. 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 Middag. Middag. Knä. Knä. Sova. Sova. Mjölk. Mjölk. Sväng. Sväng. Smutsig. Smutsig. Hjälte. Hjälte. Potatis. Potatis. Strumpor. Strumpor. Bro. Bro.
Forta. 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 Lejon. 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 Studerande. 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 Sälja. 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 Varm. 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 Grön. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Springa. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Cykel. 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 Forta. Forta. Lejon. Lejon. Studerande. Studerande. Sälja. Sälja. Varm. Varm. Grön. Grön. Ring upp. Ring upp. Springa. Springa. Gifta sig. Gifta sig. Cykel. Cykel. Fattig. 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 Volleyboll. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Orm. Orm. Orm.
Orm. Svart. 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 Av. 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 Törstig. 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 Hatt. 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 Häst. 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 Delfin. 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 Fattig. Fattig. Volleyboll. Volleyboll. Skaffa sig. Skaffa sig. Orm. Orm. Svart. Svart. Av. Av. Törstig. Törstig. Hatt. Hatt. Häst. Häst. Delfin. Delfin. Förstå. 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 Vild. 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 Moster. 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 Dansa. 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 Sax. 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 Smörgås. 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 Modig. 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 Säga. Säga.
Säga. Säga. Jacka. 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 Hemlighet. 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 Förstå. Förstå. Vild. Vild. Moster. Moster. Dansa. Dansa. Sax. Sax. Smörgås. Smörgås. Modig. Modig. Säga. Säga. Jacka. Jacka. Hemlighet. Hemlighet. Punkt. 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 Läsa. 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 Sylt. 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 Byta. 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 Fängelse. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Kärlek. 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 Billig. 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 Jobb. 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 Sköldpadda. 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 Punkt. Punkt. Läsa. Läsa. Sylt.
Sylt. Vita. Vita. Fängelse. Fängelse. Stanna kvar. Stanna kvar. Kärlek. Kärlek. Billig. Billig. Jobb. Jobb. Sköldpadda. Sköldpadda. Oroa. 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 Lätt. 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 Följ. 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 Gaffel. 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 Resa. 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 Galen. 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 Tå. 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 Gruta. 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 Lära. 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 Klar. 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 Oroa. Oroa. Lätt. Lätt. Följ. Följ. Gaffel. Gaffel. Resa. Resa. Galen. Galen. Tå. Tå. Gruta. Gruta. Lära. Lära. Klar. Klar.
Hoppa. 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 Passera. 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 Hund. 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 Kanin. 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 Mun. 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 Chef. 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 Kropp. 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 Dålig. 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 Linjal. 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 Grå. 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 Hoppa. Hoppa. Passera. Passera. Hund. Hund. Kanin. Kanin. Mun. Mun. Chef. Chef. Kropp. Kropp. Dålig. Dålig. Linjal. Linjal. Grå. Grå. Myra. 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 Tillbaka. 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 Kall. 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 Baseball. Baseball. Baseball.
Baseball. Go. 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 Schema. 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 Get. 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 Förlåt. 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 Hungrig. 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 Tärningar. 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 Myra. Myra. Tillbaka. Tillbaka. Kall. Kall. Baseball. Baseball. Go. Go. Schema. Schema. Get. Get. Förlåt. Förlåt. Hungrig. Hungrig. Tärningar. Tärningar. Räv. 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 Djur. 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 Meddelande. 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 Gammal. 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 Arg. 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 Muskel. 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 Snabbt. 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 Lära sig. Lära sig.
Lära sig. Lära sig. Älskling. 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 Prova. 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 Räv. Räv. Djur. Djur. Meddelande. Meddelande. Gammal. Gammal. Arg. Arg. Muskel. Muskel. Snabbt. Snabbt. Lära sig. Lära sig. Älskling. Älskling. Prova. Prova. Våt. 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 Brandman. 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 Skrivbord. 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 Bra. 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 Katt. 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 Näsa. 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 Familj. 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 Skicka. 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 Häftigt. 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 Tacka. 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 Våt. Våt. Brandman. Brandman. Skrivbord.
Skrivbord. Bra. Bra. Katt. Katt. Näsa. Näsa. Familj. Familj. Skicka. Skicka. Häftigt. Häftigt. Tacka. Tacka. Skal. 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 Göra. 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 Bära. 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 Suddgummi. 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 Svag. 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 Innan. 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 Levande. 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 Måla. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Borsta. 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 Skal. Skal. Göra. Göra. Bära. Bära. Suddgummi. Suddgummi. Svag. Svag. Innan. Innan. Levande. Levande. Måla. Måla. Kolla på. Kolla på. Borsta. Borsta.
Äpple. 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 Hård. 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 Groda. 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 Botten. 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 Köpa. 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 Snabb. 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 Låna. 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 Hjälp. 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 Gråta. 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 Sätta. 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 Äpple. Äpple. Hård. Hård. Groda. Groda. Botten. Botten. Köpa. Köpa. Snabb. Snabb. Låna. Låna. Hjälp. Hjälp. Gråta. Gråta. Sätta. Sätta. Sjunga. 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 Anlända. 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 Sluta. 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 Långsam. Långsam. Långsam.
Långsam. Gym. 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 Fröken. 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 Polis. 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 Björn. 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 Brun. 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 Barberar. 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 Sjunga. Sjunga. Anlända. Anlända. Sluta. Sluta. Långsam. Långsam. Gym. Gym. Fröken. Fröken. Polis. Polis. Björn. Björn. Brun. Brun. Barberar. Barberar. Hud. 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 Kyckling. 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 Rösta. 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 Bra. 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 Färg. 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 Post. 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 Igen. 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 Mus. Mus.
mus, mus, hög, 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 hög. Sur. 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 Hud. Hud. Kyckling. Kyckling. Rösta. Rösta. Bra. Bra. Färg. Färg. Post. Post. Igen. Igen. Mus. Mus. Hög. Hög. Sur. Sur. B B B B tala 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 minne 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 väska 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 kjol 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 bakom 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 tallrik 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 blomma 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 fråga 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 blå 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 B B tala tala minne
Minne. Väska. Väska. Kjol. Kjol. Bakom. Bakom. Tallrik. Tallrik. Blomma. Blomma. Fråga. Fråga. Blå. Blå. Betala. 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 Tidigt. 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 Godis. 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 Brorsan. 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 Samla. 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 Döda. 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 Ful. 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 Enorm. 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 Lektion. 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 Kvinna. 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 Betala. Betala. Tidigt. Tidigt. Godis. Godis. Brorsan. Brorsan. Samla. Samla. Döda. Döda. Ful. Ful. Enorm. Enorm. Lektion. Lektion. Kvinna. Kvinna.
Bild. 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 Klocka. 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 Mänsklig. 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 Anka. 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 Dra. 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 Bomba. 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 Glädje. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Nu. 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 Drake. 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 Bild. Bild. Klocka. Klocka. Mänsklig. Mänsklig. Anka. Anka. Dra. Dra. Bomba. Bomba. Glädje. Glädje. Ha på sig. Ha på sig. Nu. Nu. Drake. Drake. Vän. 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 Öra. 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 Ön. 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 Bakåt. Bakåt. Bakåt.
bakåt, tå, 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 mormor, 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 tvätta, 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 runda, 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 mycket, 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 golv, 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 vän, vän, öra, öra, ön, ön, bakåt, bakåt, tå, tå, mormor, mormor, tvätta, tvätta, runda, runda, mycket, mycket, golv, golv, bröd, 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 klassrum, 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 arm, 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 vatten, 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 sitta, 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 kontrollera, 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 gå, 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 ljuv, ljuv,
Ljuv. Ljuv. Tror. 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 Ton. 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 Bröd. Bröd. Klassrum. Klassrum. Arm. Arm. Vatten. Vatten. Sitta. Sitta. Kontrollera. Kontrollera. Gå. Gå. Ljuv. Ljuv. Tror. Tror. Ton. Ton. Läkare. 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 Beröm. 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 Fot. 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 Hata. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Flyga. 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 På. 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 Så. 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 Slips. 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 Tun. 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 Läkare. Läkare. Beröm. Beröm. Fot.
Fot. Hata. Hata. Njut av. Njut av. Flyga. Flyga. På. På. Så. Så. Slips. Slips. Dun. Dun. Mat. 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 Både. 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 Anteckningsbok. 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 Tumme. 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 Farfar. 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 Avsluta. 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 Ringa. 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 I. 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 Håll. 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 Vänta. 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 Mat. Mat. Både. Både. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Tumme. Tumme. Farfar. Farfar. Avsluta. Avsluta. Ringa. Ringa. I. I. Håll. Håll. Vänta. Vänta.
Växla. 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 Lila. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Ny. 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 Tandläkare. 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 Ung. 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 Nötkött. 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 Fisk. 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 Öga. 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 Komma. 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 Växla. Växla. Lila. Lila. Använda sig av. Använda sig av. Ny. Ny. Tandläkare. Tandläkare. Ung. Ung. Nötkött. Nötkött. Fisk. Fisk. Öga. Öga. Komma. Komma. Molning. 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 Dö. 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 Lyssna. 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 Ansikte. Ansikte. Ansikte.
ansikte, ben, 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 lång, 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 svår, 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 tillsammans, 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 stolthet, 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 gul, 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 målning, målning, dö, dö, lyssna, lyssna, ansikte, ansikte, ben, ben, lång, lång, svår, svår, tillsammans, tillsammans, stolthet, stolthet, gul, gul, jaga, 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 frånvarande, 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 stor, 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 fabrik, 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 vakt, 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 ha sönder, ha sönder, ha sönder, ha sönder, ursäkt, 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 sjuksköterska, sjuksköterska,
Sjuksköterska. Sjuksköterska. Mot. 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 Rena. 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 Jaga. Jaga. Frånvarande. Frånvarande. Stor. Stor. Fabrik. Fabrik. Vakt. Vakt. Ha sönder. Ha sönder. Ursäkt. Ursäkt. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Mot. Mot. Rena. Rena. Efter. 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 Söt. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Studie. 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 Hoppas. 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 Vegetabiliska. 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 Tjock. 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 Axel. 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 Hitta. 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 Examen. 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 Efter. Efter. Söt. Söt. Känna till.
känna till studie studie hoppas hoppas vegetabiliska vegetabiliska tjock tjock axel axel hitta hitta examen examen inbjudan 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 skrika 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 skede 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 ensam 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 dal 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 gris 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 ha kvar ha kvar ha kvar ha kvar kontanter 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 se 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 spela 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 inbjudan inbjudan skrika skrika skede skede ensam ensam dal dal gris gris ha kvar ha kvar kontanter kontanter se se spela spela
par, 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 leva, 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 leva. Trädgård, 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 trädgård. Nacke, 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 nacke. Bröst, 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 bröst. Rädsla, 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 rädsla. Färsk, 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 färsk. Klocka, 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 klocka. Ut, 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 ut. Ledsen, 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 ledsen. Par, par, leva, leva, trädgård, trädgård, nacke, nacke. Bröst, bröst, rädsla, rädsla, färsk, färsk, klocka, klocka. Ut, ut. Ledsen, ledsen.